about you. If you're ahead, don't stop it, hold on, just come to the board, I'm the boss man. I'm gonna go over there. Det var bispen och dronningen, ja. Det var lätt att se vad som är bispen. Record. Ja. Ja, vi har covid-kollen egentligen. Nej. Vet du det? Vet du det? Vet du det, Robert? Vi går på bispen. Vi ska nog på... Bispen har vi bak där. Vi ska nog på Trollvägen. Ja. Baksida Trollvägen ska vi sitta och dingla med benen. Men hur långt är det att gå då? 3 timmar. Kommer rätt från soffan, vet du, och så ut i bussen. Sillekaket om jag pratar franska. Rätt från mors bil. Ja. Och så bak ser du bispen och dronningar. Ja. Det var bispen. Lille bottene där. Det är det vi ser där. Ja. Ja, det kan vi gott göra. Men du ser, här har du... Ja, för då är ser du, om vi följer kotarna här. Ja. Så är vi, det är inte vi längre upp. Du kan följa kotarna 1400 meter. Kom ju, har vi gått upp. 1400. Då stiger. Jag tar vattnet, tar utgångspunkt i vattnet. You are on the air. Ja väl, okej. Du får peka ut hur vi ska då, eller Robert? Vi ska det. Upp igen när vi går upp här. Då är jag kommit upp på 1100 meter. Vi startar på kanten. Nej, kan vi starta på? 800, 900. Nej, det är vannet där. Det är 900 tapp. Då har vi gått 300 meter. Då. 700 tänker vi starta på. Och så ska vi över regga där. Så vi över regga, så ska vi rätt upp så högt som den toppen här. Toppen du kikar på där. Ja. Ta pen lite runt och sen får se. Ja, ja, gör det. Vi startar på 750 meter. Kommer det en jävla sky och följ efter oss upp i dalen. Ja, vi må... Så där vi gick är ganska... Vi startar på 750. Vatten är nere med trådstingar, ligger på 750. Jag tror att du tör att ta bilder bak oss. Är vi enig med höjden på den toppen här då? Kan vi vara 1500? Ja. Ja, ja, vi klarte jo å komme opp til nesten opp til veggen. Ja, vi skal jo ta siste...